Nu ska Mats och jag göra ett besök på åkericentralen i Alingsås. Vi ska hinna och titta till dem lite grann. Och det är de som ger jobb till Mats. Ja, det är det. Det är de som håller mig igång och det är väl lite som min andra familj kan man säga. Det är en god gäng här inne som håller igång det. Ja, då är vi på åkericentralen i Alingsås. Det har väl inte undgått någon att jag är transportör för dem. Och det är som sagt, det är ju som min andra familj kan man säga. Så att, här är kontoret, så vi gör väl en liten rundvandring här och hälsar på lite snabbt här. Se om de är på hugget här. Här är sånt som du kör då? Ja, det kan man ju hämta man vill här med släpkärra. Det finns ju alla möjliga fraktioner som man kan hämta då. Både små och stora portioner. Det finns storsäckar och det finns lite allt möjligt smått och gott här. Då går vi in här på transportledningen här inne. Det är ju den här som ordrar kommer in och blir uppdrag. Här har vi Åsa som är transportledare. Hej Åsa. Hej hej. Hej. Som ser till så att vi får fina körningar. Precis. Ja. Stämmer det. Det här är väl hjärtat här inne. Hjärtat i sensorn. Sambandscentralen. Sambandscentralen, ja. Ja, det stämmer. Ja. Så sitter vi och jobbar. Ja, det ser ut som det är en del att göra. Ja, det är alltid en del att göra. Det är det. Det är lite stökigt på mitt bord här. Men... Ja. Det ser ut som att man jobbar här. Ja, det ser ut som att man är upptagen. Här har vi våra bilar. Och... Ja, får du det hela gå ihop? Ja, det brukar vi få. Ja. Mm. Det är vår förhoppning i alla fall. Här har vi då också en medarbetare, Anna Stålberg, som brukar sitta här. Men nu jobbar hon hemifrån på vissa av veckan. Så att, annars är hon här då. Så att det hjälper ju Åsa där, de jobbar ihop då. Ja, här inne har vi då ekonomiavdelningen kan man säga va? Ja. Så har vi då Karin där inne som jobbar med ekonomi och fakturor och avräkningar och diverse sånt. Ja. Och så har vi Jolin också över lite ordrar och fakturer och... Ja, och det är jag som gör alla ordrar. Diverse, det är du som gör alla ordrar. Ja. Och se till så de blir riktiga och... Precis. Ja. Så brukar du hjälpa mig ibland också när jag har problem med mina IT-frågor. Ja, men det är inte ofta. Jag tycker du är bra. Ja, det var snällt sagt. Och här inne har vi då Madeleine. Ja. Operativ chef, ja. Ja, så att det är dagliga arbetet att kunna fortskrida framåt med det. Personal, räkna på jobb. Vi är ju en liten arbetsplats så man gör lite allt möjligt där. Så det är tjusningen tycker jag. Ta hand om griniga åkare och försöka få dem att runda ner sig. Och sånt där. Ja, tycker det funkar väldigt bra. Det är det som är roligt. Ja, faktiskt. Ja, men det funkar bra, det gör allt. Ja. Ja. Och här inne då har vi Lars, våran vd. Och det är han som sköter om det mesta här, känns det som. Vi försöker. Allt ifrån ro hem upphandlingar till att köra hjullastare. Ja, det är väl ett brett spann där. Ja. Och har alltså ett förflutet som att ha jobbat på golvet, om man säger så. Ja, gjort det mesta tänkte jag säga i mitt liv, men provat på lite allt möjligt. Det är oftast bra. Ja, jag tycker det. Jag tycker det faktiskt. Så att det har varit helt okej. Det är en resa, en lärorik resa skulle jag vilja säga. Det är det. Hur många är ni som jobbar här? Vi är 7 numera då. Förlåt? 7 stycken. Ja, på kontoret. Jajamän. Totalt sett. Ja. Inklusive chaufförer och så vidare. 75 kanske någonstans där. Fantastiskt. Och ni drar in några miljoner då om året? 130 ungefär brukar vi säga. Det var inte dåligt. Nej. Och det var väl runt 34-30 när jag började då. Så 100 miljoner extra har det blivit då. Det är ju fantastiskt. Ja.
Håller ni på med snöplogning och så på vintern eller är det bara grus hit och dit? Det är snöplogning också. Så i runda slänga 7 fordon då, på snöplogning. Okej. Vi gjorde ju ett profileringsarbete för många år sedan nu då, för att stärka varumärket. Så då fick det bli den loggan, kom vi fram till. Väldigt fin. Väldigt fin, ja. Och fordonen, där är vi på god väg också då, får man väl säga. Mm. Inget jättekrav är det inte, men det är önskvärt. Och särskilt då vid nyanskaffning av fordon, att det blir rätt färg och logotyper. Men ni äger inte bilarna då, utan det är den enskilde åkaren? Det är den enskilde åkaren, ja. Amen. Jag skulle fråga också, hur är det? Ni verkar vara i princip i närområdet, eller tar ni på er körningar på lite längre sträckor? Det gör vi. Typ Norrland eller vad som helst? Ja, vi har kört väldigt mycket utomlands faktiskt. Förra året var väldigt mycket sådana. Det var över 100 transporter utomlands. Oj då. I Europa då. Ja. Ja. Så att det är spännande. Ja. Norrland, det händer, absolut. Det gör det också. Det gör det. Då är det ofta specialflyttar av något annat slag. Maskiner, många gånger. Okej. Ja. Men det är ingen linjegodstrafik direkt? Nej. Nej, det förstår jag. Det andra som sköter det. Ja, det får de stora drakarna göra. Ja, ja. Här levererar vi snyggt. En och samma chaufför som hämtar, som levererar. Och man kan följa godset hela vägen då. Så det är en Rolls Royce-modell då, skulle jag vilja kalla det. Ja. Spännande. Ja. Här har de sitt lunchrum. Fantastiskt fint. Alla är tydligen ute på uppdrag eftersom det är så tomt här. Det låter bra. Ja, du jobbar här också. Ja, det är Rickard. Jag är inte var du har suttit nu. Nu kör du hjullastare. Nu kör du hjullastare. Ja, jag har hoppat runt lite grann där det har funnits behov. Men nu är det hjullastaren. Ja, vi har ju en egen hjullastare som du kör mycket för Rangsells och inne på det här. Ja, en del. Mycket omlastningar och sånt där. Ja.